Idag är vi tillbaka i Dundal för att prata med Ranja och fortsätta hjälpa henne och hennes familj med valet här nere. Hon behöver mina ögon till någonting. Sigrid har glömt sina anteckningar inför talet hon ska hålla för alla invånare i Dundal. Så vi måste hitta anteckningarna fort som bara den och sen kuta iväg och ge dem till Sigrid. Så vi får leta här. Svårt för Ranja att leta eftersom hon inte ser någonting förstås. Så därmed behöver hon hjälp. Ups. Det var inte någonting som glittrar här borta. Nej, går inte att klicka på saker riktigt. Kommer inte nära nog tror jag. Ingenting där, här borta då. Där ja. Tillbaka till Ranja. Och vi hittar dem, vilket var tur det. Och nu bör vi springa iväg och leta upp Sigrid så att hon kan få sina anteckningar. Så jag vet inte, nej. Okej, hon rider iväg själv. Jag tänkte att hon kanske skulle vara med mig, men apparently not. Så hon drar iväg där, jag drar iväg här. Jag tror att vi ska vara här nere på Stora torget, va? Här är jag. Så här ska alltså alla som vill ställa upp i valet hålla tal. Jag vet att ni kommer för sent. Men Dr. Eiren är lite uppmuntrande och jag säger nej. Alltså Sigrid behöver inte ha sina anteckningar för att hon kan tala från hjärtat. Och tänk vad bra det kan gå då. Så ja, hon kör ändå. Så lite, dra lite liknelser, berättar om sin släkt som bott här i väldigt många generationer. Och hon vill ju att liksom, hon vill ju själv bara kämpa för byn och att alla ska ha det bra och ja, alltihopa. Jag tycker det är en ganska fin grej faktiskt. Så får man också lära känna lite mer folk runt om i Mistfall. För Mistfall har varit i spelet i inspelande stund ungefär ett halvt år, tror jag det blir. Och det har varit relativt mycket uppdrag här inne, men samtidigt har man inte lärt känna så mycket folk än, får man säga. Så det här uppdraget är helt trevliga för att få lära känna folk lite bättre. Och Ranja känner att yes, det här gick jättebra. Men nu är det dags för Skoll att prata. Och få se hur det går. För att vi vet ju att den här snubben är ju nästan på Mr. Campbell-nivå. Men jag kanske inte riktigt så illa, men han ljuger ju som en hästtravare i alla fall. Och så ska han berätta om hur bra han leder det här stället. För att det här med vattnet som han försökte sälja bort till GD, det var ju bara ett missförstånd. Säger han. Han säger att en ledare måste ta svåra beslut. Bara, ja. Han har redan suttit på platsen här i 8 år. Och är det Christy hon heter? Jag vet inte om det är Kirsty eller Christy. Det måste vara Christy, va? Han säger att han har lite bra poänger. Jolene Mosshart är så här, ja, men är Sigrid bra nog för det här? Liksom, vet hon hur man ska göra det här? Och tyvärr så får han då ganska mycket medhåll. Och det känner ju nu familjen Varanger att det här blir ju inte bra. Så Skoll har tydligen rätt, säger Sigrid. Dundals folk förtjänar ledare som vet hur allting funkar. Men det vi kanske borde göra är alltså att prata lite mer med de här tvivlarna och se exakt varför de tvivlar så mycket och vad som gör att Skoll skulle vara bättre. Och Ranja påminner också om att, oh, herregud, nu sitter man och jäspar också, det ska man inte göra, man sitter och ska vara lite koncentrerad. Att Sigrid har ju verkligen byns bästa intresse framför sig, medan Skoll är lite mer, tänker mer på sina egna grejer. Och så ska vi inte ha det. Så vad ska vi göra?
Eiren och Sigrid drar härifrån. Jag pratar med Ranja som säger att hon tycker att det är jobbigt att Sigrids självförtroende går ner i botten. Men vi ska kunna lösa det här, tycker jag. Och de är så ombytliga också, människor. Ena sekunden säger de, gud vad det var bra. Och sen hör de minst lilla grej och sen så har de ändrat sig helt och hållet. Så dags att påminna folk vad Sigrid har gjort för dem under åren. Och Ranja vet exakt hur vi ska börja också. Var börjar vi någonstans? Vi ska till Jolin Mosshart som har stallet här i Dandol. Och Sigrid hjälpte henne mycket med snickeri och reparationer och liknande under åren. Och vi får ta och traska dit och prata med Jolin och se ifall hon faktiskt kommer ihåg vem det är som hjälper henne av Skoll och Sigrid. Så Ranja rider lite förväg. Hon hittar ju väl till stallet, antar jag, som troligtvis så har han haft ställningar där mycket genom åren. Och här ja. Och här är alltså Jolin Mosshart. Och hon undrar ifall vi är här för TC Trotters Trail Ride Picnic. Men nej. Så tycker hon, åh vilket vad skönt att det var. Så vi får titta runt. Men hon kan inte riktigt hjälpa till just nu. För hon har väldigt mycket att göra. Men nu kommer Ranja ta tag i det här. Och hon påpekar att om man har så mycket att göra, varför inte be om hjälp? För att här är vi. Och hon blir lite gladare då, säger Ranja, för att hon känner ju igen Ranja förstås. Men jag och Jolin har inte träffats förut. Och Ranja påminner om att man har inga problem ifall man litar på grannar, kamrater, vänner, övriga sörjande. Och vågar be om hjälp. Och Jolin säger att ja... Om Skoll nu har så mycket planer för Dandels småföretag så kanske hon kan komma upp sig rätt bra med hjälp av honom. Men ändå, han har gjort det här i 8 år redan, hon har inte fått någon hjälp. Så hon undrar nu, kan du hjälpa till? Hon har 6 hästar som ska sadlas, hon har lunchen som ska packas och en guide som är försvunnen. Vi får se om vi hittar allihopa. Och Ranja säger, så länge hon inte behöver hjälp med mockningen så. Det är svårt för Ranja att mocka med tanke på att hon inte ser vad hon gör. Vi ska börja med hästarna i alla fall. Ranja rider iväg och kollar picknickluncherna för ritten. Och jag ska hjälpa, eller jag ska möta henne vid kaféet sen. Så för stunden, nu är det ju visst bara 3 hästar där som jag verkar behöva sadla. Naja. Vi lämnar Haxros där. Ta med oss räven istället. Tänkte nu också på att det är... Ni ser säkert att salen ser jättekonstig ut. Och det är för att det är fel textur på dem. I jämförelse med vilken modell det är på salen. Så det är faktiskt en bugg. Så jag ska försöka komma ihåg att rapportera in då. Här sadlar vi en Mustang. Som då får en annan modell av salen helt och hållet. Jag gillar de här Yorick Rangers schabraken. Synd bara att loggan blir spegelvänd på ena sidan. Men det går ju också att lösa genom att man sätter en sadelväska på den sidan. För att sadelväskorna är ju på den sidan. Så det är praktiskt. Så jag har inte riktigt tänkt på det förut. Men det är ganska praktiskt att göra om man nu gillar det här schabraket. Men tycker det är surt att se att de spegelvända sidan. Så kan man sätta sadelväska där. Eller ja, sadelväskan är ju alltid på den sidan. Men ni förstår. Så vi lämnar Jolin med, ja, till sitt öde tänkte jag säga. Och så drar vi iväg upp till Ranja och pratar med henne istället. Och nu tror jag säkert en himla omväg. Typiskt med Dandel för att alltså jag har ändå varit här väldigt mycket och rider runt här. Men det känns fortfarande som att jag inte riktigt hittar. Liksom att jag alltid går in på fel gata och blir så här, nej, jag ska åt andra hållet. Så det är lite grann som jag spelar Harry Potter första gången på länge. För att ni har säkert sett mina, eller sett att jag har lagt ut videoserier om det. Jag vet inte hur många av er som tittat på dem faktiskt. Men jag springer inte på Hogwarts där och inte har spelat det på länge. Så går man alltid så här typ att man får gå åt ett ställe. Och så kommer man in i en korridor och bara nej, det var inte alls här. Och så springer man tillbaka. Och så var alltid den korridoren ändå. Men slottet är också jättestort. Särskilt de sista 2 spelen. Så det är ganska lätt att gå vilse. Dellinger står där. Där har vi Ranja. Hästen är redo med sadlar och väskor. Och hon är helt redo med picknicktillbehör. Så vi
ta med oss en låda med picknickluncher på hästens rygg. Och nu ska vi transportera försiktigt. Och i vanliga fall när man transporterar saker så går det ganska bra att typ hoppa av hästen, hoppa upp igen. Och sen kan man rida lite fortare. Det kan man inte göra med det här. Om man har en häst som töltar så brukar man kunna tölta hela vägen utan att det blir några problem. Men annars så kan man inte gå fortare än skritt. För ni ser att då jag rider fortare än skritt så går mätaren här under hästen upp. Om den kommer upp till en ganska hög nivå så kommer grejerna jag behöver med mig gå sönder och jag måste börja från början igen. Så därför så passar det rätt bra att ta lite lugnt här. Men jag kan rida i kapran lite grann så kan vi rida tillsammans istället. Och mätaren går upp mer och mer, snabbare och snabbare ju fortare man rider. Så ifall jag går i snabb galopp så kommer den gå upp mycket snabbare än ifall jag bara travar. Och ifall jag hoppar så kommer den gå upp jättemycket. Så det är en dålig idé. Rider förbi Ranjas hus. Jag tycker sånt här är lite mysigt ändå. Det går lite långsamt tycker jag. Jag tycker det hade varit trevligt om man hade kunnat trava utan att mätaren gick upp. Men jag tycker fortfarande att det är väldigt, liksom, det är fint om man liksom gör någonting tillsammans med annan karaktär. För det känns lite grann som att man blir involverad i händelserna, kan jag tycka. Så lite trevligt. Håller koll på mätaren här nu. Jag vet inte om det är särskilt långt att rida här, men det är lite segt med uppdragen. Även fast det är lite, liksom, jag förstår grejen med dem, men jag tycker det är lite segt då man liksom bara kan skritta så pass länge. Där. Så nu måste vi hitta Jolins guide och det är troligtvis Alonso hon pratar om. Rania säger, jag undrar ifall han är så populär bland alla kvinnor. Och hon ser förstås inte, men det kan ju vara för att killen är ganska gullig. Så jag går upp till registrationen och hämtar Alonso. Så får Rania stanna här. Hon kan ju bara gå upp och skrika i värsta fall och hoppas att någon dyker upp. Men jag kan dock se honom på håll. Och kan då vara så här, jo, du, gå till stallet nu, tack. Så hjälper jag upp. Jag märkte att jag sabbade för mig själv när jag började spela in det här för att jag har ett fönster bakom mig i rummet där jag har min dator och nu är det så här vår sol som skiner in. Så jag ser typ inte min egen skärm, sitter och tittar åt olika håll i tiden och bara va? Ni ser ju allting perfekt förstås eftersom mitt inspelningsprogram bara visar upp det som finns på skärmen, men jag har svårt att se min skärm. Bokat av mig. Sånt ska jag komma ihåg. Icke bra att göra sånt på våren. Man får ha sina persienner neddragna då. Här har vi Alonso. Och oj, hur kunde han ha glömt att det är picknicken idag? Så han kutar dit, tror jag. Han ska packa lite kartor och guider. Är inte du som är en guide? Han är så här pappersguide eller något sånt där. Så jag rider i förväg, snackar med Jolin. Så hej då Alonso, vi ses snart. Tror jag, kanske. Så vi tar häst och räv och pick och pack och drar tillbaka till Dandol. Jag ska klicka ner min ryggsäck för den behöver man inte titta på hela tiden. Det finns ingenting där att titta på ändå. Jag tror att det är en vana som jag vill ha den uppe så mycket. För att den är ganska liksom... Ja, men det är verkligen en vanlig grej tror jag ändå. Det känns som att den passar där. Och jag är också van från när jag spelade de originala Star Trek-spelen att ha den uppe. För då hade jag alltid kartan här borta, satt alltid här på kanten. Och så hade jag alltid ryggsäcken här. Och ibland hade jag uppdragsloggen uppe i hörnet också. Eller hade jag det? Jag hade kanske uppdragsloggen ovanför ryggsäcken. Det var någonting sånt där. Så att jag liksom hade ganska mycket uppe på en gång. Men jag tyckte, uppdragsloggen var så liten då. Den var liksom lika bred som ryggsäcken. Så det passade rätt bra. Så snart är ridklubben här. Tasty Trotters. Här kommer en bil. Det kanske är de som dyker upp nu i bilen. Ja, här har vi tre tjejer. En bobcat ibland dem också. Det var ju intressant. Men allt bör vara redo.
Och Alonso dyker upp här också. Och ja, tjejerna håller typ på att svimma. Bara för att bara se honom. Men allting verkar vara i sin ordning. Och Rania påminner igen om att riktiga Dandalus hjälper varandra utan att kräva någonting tillbaka som Skål alltid gör. Och Julin får ju en tankeställare där och tänker att jo men okej, de har rätt. Jag kanske inte ska rösta på Skål för att det lär ju inte bli bättre än vad det är då. Men hon ska ta hand om flickorna på den här utritten. Och hon ska stycka till med valet. Bra! Då har vi lyckats med det i alla fall. Att vi har hjälpt till här nere vid Dandelstallet. Men vi har fler människor som vi behöver prata med för att se till så att vi vet att Sigrid har lite stöd med sig på valdagen. Men det kommer vi ta itu med mer nästa gång.